Nästa, beräkna utan räknare. Ja, det kan vara intressant. Okej, vi tittar först med A. Vi har roten ur 3, vi måste multiplicera med båda. Så har vi roten ur 3, multiplicera med roten ur 12. Okej. Addera med roten ur 3, multiplicera med roten ur 3 igen. Okej. Och då, när det är multiplikation, man kan multiplicera dem och sätta dem i en och samma stor tecken, roten ur tecken, så har vi 3 multiplicerat med 12. Betyder det? Och därmed stort så 3 multiplicerat med 3. Och då har vi 36. Och därmed 9, roten ur 9. Roten ur 36 är 6. Sen roten under 9, det syns redan här. Här sen syns redan att det är 3. 3. Så har vi 9. Okej, vi provar B. Så har vi roten ur 2. Multiplicera med roten ur 8. Subtrahera med roten ur 2. Multiplicera med roten ur 18. Så har vi roten ur 16. Subtrahera med, alltså 2 gånger 8 är 16. Sen har vi roten ur 36. 2 multiplicerat med 18 är 36. Så har vi 4. Subtraherar med 6. Så får vi negativ